se en film som kommer få oss att gråta eller skratta eller både och. Eller både och. Oh my god. Alltså jag känner inte mig i vibe riktigt än. Jag känner inte att jag är på väg att gå in i någonting stort. Jag är inte förberedd. Grad 7 och 8. VIP motherfuckers. Det här är det livet man lever när man har 2 tittare på YouTube. Alltså det här var ju drömmen. Att kunna ha fötterna så här. Fett nice. Men jag ska ta av mig skorna. Vågar inte du ta av dig skorna? Vågar. Nej, jag vågar inte. Tänk så säger någon till mig. Jag tar av mig skorna alltså på vanliga biografer också. Gör du det? Ja, gör inte du det? Fett coolt. Varför? Ska du bara ha dina fötter där i något ansikte? Jag har mina fötter i allas ansikte. Nej, men jag skäms inte. Jag tycker det är skönt. Jag tycker det är jobbigt med skor. Det luktar. Vad luktar det? Inte, alltså. Vi släcker dem. Vi väntar på vår mat. Det ska bli fett gott. Jag är mest taggad på vin. Alltså, du är mest taggad på vin. Lägg efter alkohol. Tack så mycket. Det handlar om de små stunderna i livet, hörni. Det här är en av dem. Och så pommes alltså. Herregud. Kolla på honom. Han trycker i sig. Och hur pommesarna sakta smälter i hans mun med hjälp av saliv och tryffelmajo som skapar den största matorgasmen i hela biosalongen. Ja, det här, hörni, det här är plus 18 content. Ja, och sen var det gråtfest. Ja, men först är jag jättetrött och utmattad, tror jag. Alltså emotionell. Men det är också en sån här film som jag tror att jag kom på mig själv flera gånger att hur jag skrattade och grät samtidigt. Alltså det blev så här. Det var en emotional rollercoaster. Det är ju jag tror att varför den slår hits home hos så många människor är ju för att alla kan relatera till den här storylinen liksom. Ja. Den här rädslan för döden, för att ens föräldrar ska bli gamla och försvinna ifrån ens liv. Den här saknaden till minnen från ens barndom. Jag har ju den rädslan. Jag identifierar mig jättestarkt med den rädslan. Alltså, både dödsångest i form av att jag kommer dö och dödsångest i form av att mina föräldrar kommer bli äldre. Men det känns som att när jag pratar om det, eller när jag har pratat om det, eller när jag liksom... Eller jag vet inte, jag har bara inte känt att det är liksom sånt som folk pratar om. Ja, det beror väl på vem man pratar med. Ja, men vadå, är du rädd? Är det någonting du tänker på dagligen? För det är någonting jag tänker på dagligen, kan jag säga. Att dina föräldrar kommer dö? Ja. Nej, dagligen är det nog inte. Men det händer ju. Alltså jag tänker, men mina föräldrar är ju också inte så gamla. Alltså de är fortfarande liksom unga. För mig är det liksom att det är inte bara att mina föräldrar blir gamla. För mig är det, alltså dödsångesten är kopplad till liksom tiden. Alltså att tiden passerar. Det är liksom, jag hatar att fylla år. Jag tycker att det är härligt att se Hugo växa. Men jag tycker också att det är hemskt. Alltså jag tycker att det är härligt att se min syster växa, men jag tycker också att det är hemskt. Alltså att tiden passerar är jobbigt för mig. Alltså så här, den största slutgiltiga rädslan är ju döden. Absolut. Min egen död och mina föräldrars död. Men den långsamma vägen dit, de små knivarna som huggs in långsamt, är ju liksom, ja, men att jag kommer fylla 32. Att min katt kommer dö. Alltså det är liksom så här små milstolpar på väg till liksom en slutskedet som jag har väldigt... Ja, men jag lever med det dagligen. Alltså när jag säger dagligen, då är det för att jag lever med det dagligen.
Jag tänker liksom på, när jag spelar fotboll så tänker jag bara, ja, nu springer inte jag som förr. Jag springer inte lika snabbt som förr. Alltså tiden passerar. Och det finns ju liksom ständiga påminnelser överallt. Men känner du att det alltid har varit så? Ja, alltid. Det är liksom inte någonting som kom när du var 30? Nej. Nej, vi brukar skämta med mina kompisar. De bara, men gud, du har typ åldersnöja fast du är 16. För så har det alltid varit. Om du försöker analysera var det kommer ifrån. Vad är det som gör det så stressigt? Ja, men det är nog döden. Alltså döden i sig. Du tänker att varje högtid, varje födelsedag är ett steg närmare döden? Ja, precis. Alltså man nu ska vara rent... Det är mörkt. Men det är ju så. Alltså, jag handskas ju med det. Jag gråter inte och jag får inte panikattack. Liksom. Men jag får ändå en liten klump i bröstet varje dag när jag ser tecken på att tiden har passerat. Precis, alla har egentligen den här rädslan, den här dödsångesten. Men sen är det kanske inte alla som bär den i samma utsträckning som jag. Men om det är någonting positivt som jag tror att jag har när det kommer till det, är ju att när jag blir påmind om att mina föräldrar kommer bli äldre och att de inte kommer finnas. Och inte bara det, utan att mina föräldrar kommer bli äldre och det kommer finnas en tid där de inte kan åka till mig eller åka till ställen eller röra sig på samma sätt eller laga mat på samma sätt. Eller att liksom, alltså sådana vardagliga saker. Det får mig att liksom vilja vara med dem oftare. Och jag tror att det är det. Jag kommer ihåg när en lärare som jag hade i skolan, jag minns att jag satt ju liksom verkligen så här helt så här knäckt vid någon lektion. För att jag hade dödsångest och jag sa till honom liksom att men gud, alltså det här med att tiden går och vi alla kommer dö, det får mig må så dåligt liksom. Jag sa det på något skämtsamt sätt, men jag tror ändå att han liksom märkte att det var på riktigt. Och då sa han, men är inte det som är grejen liksom? Det är väl det som är grejen, att vi inte lever för evigt. Det är väl det som är det fina. Där sitter det ju. Alltså när du inser att det inte varar för evigt, att du måste liksom, att det bara är några år ifrån att du inte kan springa som förr, eller att din pappa inte kan springa som förr, eller att din mamma inte kan liksom laga den maten. Alltså det är då man liksom, okej, då tar jag tag i det. Då måste jag ta vara på det. Det finns inget annat. Och det tror jag att jag ändå har med mig. Att jag liksom, det är därför jag liksom försöker så här, men träffa mina föräldrar ofta. Träffa min familj ofta. Inte slösa min tid. Och göra saker som är kul. Det blir så här carpe diem-grej. Men någonstans är det väl kanske det. Och filmen handlar ju om allt det här. Om att liksom tiden går. Jag tycker att de målade upp jättefint. Och det finns en så fin story kring det hela. Och Filip så här strävan efter att det skulle bli som förr. Där kan jag dock inte relatera. Jag kan inte relatera till att jag vill att det skulle bli som förr. Där kan jag någonstans ändå gå vidare i att jag fattar att saker inte kan bli som förr. Men han kämpar ju verkligen med det liksom. Och så är det inte alls som förr. Om man nu ska vara rent kritisk ska man också ifrågasätta. Så jag vet inte, stundtals kunde det hela bli också lite så här, om man nu ska vara kritisk, som att de åker runt med en liten docka på semester och sen ska de liksom fixa skådespelare åt honom och sådana saker. Alltså så här, det finns ju den vinkeln också om man vill vara kritisk. Och man såg ju att han mådde väldigt bra. Han var väldigt lycklig. Han liksom skrattade. Det var liksom en annan än vad man såg i början av filmen som var väldigt så här. Ja, precis. Men det är intressant för att när de fick frågan så här, men tror du det här förändrade din pappa liksom? Tror du att du lyckades liksom? Då var han ju så tveksam, Filip, när han svarade på den frågan. Ja, nej, men jag vet inte liksom. Det kändes som att han glömde det stundtals och bla bla. Men för mig som såg filmen, det var så uppenbart att någonting hände. Och så jag tror inte att det kanske hjälper honom att bli en helt ny person som är ute och powerwalkar med sin fru liksom, som hon var ute och gjorde. Jag tror inte det kommer ske magiskt, men jag tror nog att det gav honom väldigt mycket på ett själsligt plan liksom, att åka på den resan och få se alla de här sakerna, kanske för sista gången. Tack så jättemycket för att du kollade ända hit. Det betyder jättemycket för mig. Kommentera gärna om du också har dödsångest. Och det är kul att känna att man inte är ensam om den saken. Ja, tack för alla likes, tack för alla kommentarer, tack för att ni finns där. Det är kul att känna att det är någon som att det är någon som tittar. Hoppas att vi ses i nästa video. Det är jättemycket hand om dig.